Vi ska göra ett litet exempel på funktioner också så vi börjar med att göra oss ett nytt Tomt-projekt. Kallar det här projektet för 9.1-funktioner. Eller vi kan kalla det för en enkel funktion när jag tänker efter. Jag tar och kopierar det där och gör oss en ny fil. Pasta in det där och så sätter vi igång Using system och Class Paste SV, tab, tab. Sådär! Nu ska vi vara igång här och eh, vi kan väl ta och eh, skriva ut en liten text som säger att eh, nu ska vi anropa en funktion. Så det jag vill göra är att jag vill ha en funktion och den här funktionen ska helt enkelt skriva ut eh, ja, lite information om en, om en eh, fruktaffär tar vi. Lite information om en fruktaffär ska skrivas ut på skärmen och eh, det här vill jag göra i en funktion för det kan ju vara så att jag vill göra det här flera gånger så det låter som en bra idé. Låt oss säga att vi gör en funktion som heter pint Company. Och funktionen print company den ska då se till att skriva ut informationen om det här. Så där gör jag för att anropa funktionen. Jag skriver helt enkelt namnet på den men funktionen finns inte nu Om vi högerklickar på den här, förlåt vi dubbelklickar på den där och kopierar namnet på den. Jag brukar alltid kopiera namnet på den här funktionen. Vi har ju en funktion som vi har använt hela tiden som heter main. Main är den funktionen som automatiskt körs när programmet börjar och det jag vill göra nu är att göra en annan funktion. Så det jag skriver är precis på samma sätt. Public, Static, Void och namnet på funktionen. Här har jag nu gjort mig en egen funktion. Jag har brutit ut de delarna som jag vill ha i en funktion som jag kallar för print company. Låt oss säga att vi tar och skriver ut någonting i den här. Eh. Sådär. där, ASCII art får vi ha med. Gud, det här blir så vackert. Eh. Katrins fruktaffär AB Jag kör stenhårt på ascii arten här. Det här kommer att bli så vackert. Ska vi skriva ut mer? Katrins fruktaffär... Hemgatan 1 och var någonstans ligger detta då? 1, 2, 3, 4, 5... Bort i stan ligger fruktaffären i. Sådär! Vi har gjort en funktion som i det här fallet inte gör så hemskt mycket mer än att skriva ut en massa text. Men... Eh, I anropet till funktionen så skriver jag helt enkelt bara namnet på funktionen print company heter funktionen, alltså den stycke kod som jag vill exekvera och print company. När jag skriver print company, då kommer exekveringen att hoppa upp hit och notera print company och utföra de raderna som finns där i funktionen print company. Det fungerar ju på det sättet att när vi startar det här programmet så börjar vi att läsa uppifrån och ner Noterar att det finns någonting som heter print company, noterar andra funktioner, noterar eventuella variabler och så vidare och så vidare och sen så stöter vi på main-funktionen. Ah, där ska vi börja tänker vi. Så vi hoppar och skriver ut den här. Nu ska jag anropa en funktion och sen så ser vi att det finns någonting som heter print company. Vi har parenteser efter det där så vi förstår att det är en funktion och eftersom vi precis har läst programmet här uppifrån och ner och kommit fram till att det finns en funktion som heter just print company så kommer exekveringen att studsa upp hit och utföra det som finns inom kodblocket. Allt handlar om kodblock. Där börjar kodblocket och där slutar kodblocket så det som finns inom de här parentesen eller målsvingarna inom det blocket. De sakerna kommer vi att helt enkelt utföra. Vi provar väl det där. Trycker på play-knappen och vi ser att nu ska vi anropa en funktion. Så den skriver ut Katrins fruktaffär. Jättebra! Så det var ju trevligt. Funkar det en gång till, tro? En av de större anledningarna till att vi vill använda oss av funktionen är att kunna återanvända kod. Låt oss säga att det är på flera ställen i vårt program som vi behöver och skriva ut företagets info. Den här funktionen print company den kan vi anropa igen naturligtvis. Så här skriver vi ut det två gånger. Om vi vill så kan vi skriva ut det fler gånger. Vi kan utan att ha koda de här raderna så där vansinnigt många gånger så kan vi skriva ut den här company info hur många gånger vi vill Det spelar liksom ingen större roll eh, Om vi vill så kan vi såklart använda en for-loop och eh, anropa funktionen print company låt oss säga fem gånger i en for-loop Så här har vi utskriften i for-loopen Sådär vi kan skriva ut en liten text till. Eh, anropar funktionen. Eh, och så vilken gång man anropar funktionen. Exempelvis. Sådär. Här ser vi att vi först scrollar som bara den här, Vi skriver först ut funktionen som vanligt och sen så kommer vi in i for-loopen. Och anropar funktionen noll. Skriver ut det. Sen andropar jag funktionen första gången, andra gången, tredje gången, fjärde gången och så vidare. Så funktioner är ett av de smidigare och mest vanligt förekommande sätten att bygga program på. Det funkar naturligtvis inte att skriva ett helt program från start till mål så att säga utan att använda oss av funktioner. Så funktioner är precis som variabler en av de här vanligt förekommande byggstenarna som vi har inom, inom kodning i stort skulle jag säga.